Jessica Lindell Wikaby, du är här på pre-campet. Hur är stämningen? Det är väldigt god stämning tycker jag. Det verkar vara ett hett Sverige-lag och folk är peppade. Jag mötte någon här också som har varit med förut och bytt idrott. Det är häftigt också att de har med sig erfarenheten från förut, men de verkar taggade. Hur viktigt är det att ha en väldigt bra stämning i truppen? Du har varit på väg på en hel del mästerskap. Det betyder väldigt mycket. Både för att man är utomlands och det är liksom mycket människor runt omkring. Då är det en trygghet att man har sina liksom svenska lagkamrater. Och är stämningen god så är det lätt att slappna av och ha kul. Och då kan man också prestera bättre. Så det betyder väldigt mycket. Mm. Och ofta är det så att är det bra stämning så kan man också hjälpas åt bättre. Och det går bättre för alla. Mm. Har du hunnit snacka med dem lite enskilt? Några stycken har jag pratat om. Vad har de sagt? Vad har ni pratat om? Vi pratade lite grann om vad de jobbar. Jag jobbar ju för ICA då och då var det några killar här från Florhocken. De jobbar på en ICA-butik som jag känner till mycket väl. Mm. Så det var lite kul. Mm. Mm. Vad vill du hälsa dem innan de åker iväg? Ja, det är ju till våren här nu sen då. Jag vill bara säga att lycka till. Var stolt över att representera Sverige och kör järnet. Tack så mycket.